Du, det var underbart att få dansa med dig. Ja. Jag hade skulle inte vilja följa med mig hem. Jo. Ja, på en kopp te eller något. Ja, men... Men vad då? Jag tänkte där vi var inne och dansat. De är många... Ja. Många av de ungdomarna, det gäller inte oss, alltså, men jag undrar hur de liksom kan veta om... Veta vad då? Ja, liksom om den andra är med på det. Det är väl sånt man känner på sig, va? Om den andra är med på det eller inte. Ja, om de är med på det, ja. Men jag tänkte mer liksom, det gäller inte oss, utan mer de ungdomarna, hur de kan veta det om det är... Om det är grönt ljus. Ja, det är grönt ljus, Olle. Ja, det tänkte jag nog. Men jag menar mer att de ungdomarna, det gäller inte oss, utan mer de ungdomarna, att de måste ju vara väldigt, väldigt, väldigt rädda för att bli... Att de ska bli med barn? Ja, just det, ja. Så har du glömt kondomen? Ja, jag har glömt. Ja, men jag har. Och vilken himla tur. Ja. Spiral? Ja, det går väl lika bra. Nej. Du kanske inte vill följa med mig? Jo, men vi känner ju knappt varandra. Jag är AIDS-testad. Jo, hej, du är AIDS-testad. Varför sa du inte det? Och det var... Negativt! Jaha, jo, jag tänkte fel. Ja, det, ja. Hur ser de ut? Va? Testen? Nej, själva beskedet som man får. Ja, det är väl ett vanligt kuvert, tror jag. Jaha, kuvert. Ja. Vitt eller brunt, kanske? Ja, det är vitt, tror jag. Ja, jag är väldigt intresserad av det, ja. Skulle vara roligt om man någon gång kunde få se ett sånt kuvert. Då kan möjligtvis inte det med dig så man kunde få kika lite. Men sen ska du kontrollera mig nu också. Nej, jag är väldigt intresserad av sånt rent principiellt. Alltså, du, har du inget större förtroende för mig, då kan det lika bra vara. Du, det blir inget te. Men jag tycker man kan inte vara nog försiktig, alltså. Nej, jävla AIDS, det vill jag inte ha en gång till, vet du.